Otto här. Idag ska vi prata SmartEye, men eftersom det här är första gången jag delar ett klipp om just det bolaget så kommer först lite vägledning. Hemsidan hoppas jag du har hittat. Klicka in på nyhetsbrev och anmäl dig där om du inte har gjort det, så får du alltid det senaste. Sen på portfölj så finns det en dedikerad SmartEye-sida. Kan vara bra att ha koll på. I YouTube-kanalen så finns en film som introducerar OT Analytics och mig. Vem är jag? Jag berättar också i ett annat klipp hur det började och hur det har utvecklats. Och sen när det gäller bolagen jag bevakar så kan man också titta på spellistor. Då har varje bolag, inklusive då SmartEye, en egen spellista. Glöm inte att klicka på att prenumerera så att du då får en notis när det kommer nya klipp. Men nu kör vi igång. SmartEye släpper sin bokslutskommuniké nu på tisdag den 18 februari. Jag tänkte prata lite om mina förväntningar inför den rapporten. Ja, SmartEye, de sysslar med förarövervakning, även kallat DMS, Driver Monitoring Systems, som är en säkerhetsfunktion. Förlängningen av det kallas för Interior Sensing och då övervakas hela kupén. Det här är starkt drivet av regulatoriska krav som går live 2026 i EU, där bilar måste ha den här funktionen, DMS-funktionen. Och där har SmartEye vunnit en rad upphandlingar, vilket gör att det ser lovande ut framåt. Men kursen är nere på en låg nivå efter att ha varit väldigt mycket högre under förra året. För marknaden är lite orolig. Själv har jag varit investerad på runt 45 kronor ända sedan 2019 i omgångar. Jag har en långsiktig plan och jag tänkte bottna lite grann nu vad förväntningarna då tänkas vara inför den här rapporten. Ja, om vi börjar med att titta på tillväxten historiskt, det här på rullande 12 månader, den lilla grafen till höger, så är det ju fantastisk tillväxt vi har sett. Men den här tillväxtresan mattades av något i Q3 på grund av minskad nybilsförsäljning. Och det här har oroat marknaden när det finns ett beroende till att bilar går i produktion. Dessutom så ser kassan ut att vara tömd. Min beräkning är att det kanske bara finns en 5 miljoner kvar när man stänger Q4. Och att man då börjar snurra en kredit med ganska hög ränta. Och det här har också oroat marknaden. Det tredje som troligtvis har oroat marknaden, det är att det har skett neddragningar i det andra benet. Förutom automotive så sysslar bolaget också med beteendeforskning. En affär som har varit ganska stark genom 2 förvärv. Men där man har gjort uppsägningar i framförallt ett av de här förvärven. Och hur det har påverkat intäkterna är någonting som marknaden då funderar på. Så allt som allt så finns en oro. På toppen av det så skedde en insynsförsäljning av aktier från vdn, ganska stort belopp, precis innan den tysta perioden, vilket också sänkte kursen betydligt. Förklaringen där var en skatteskuld som behövde regleras, men marknaden tolkade nog lite annorlunda. Tittar vi då på vad bolaget har vunnit i termer av affärer. Det kallas för design wins innan det blir en order, eftersom ledtiden i att producera eller utveckla och sen producera bilar är ganska lång. Så är man ju med i utvecklingsstadiet ganska långt innan bilen massproduceras. Och värdet då av design wins uppges vara totalt över 8,3 miljarder över bilplattformarnas livslängd. Hur länge lever då en bilplattform? Det är en bra fråga som man behöver ställa sig om man ska räkna på 7, 8, 9, 10 eller 14 år utifrån data då. Man förväntar sig ytterligare design wins, och vi såg faktiskt en design win för bara här om veckan. Där Interior Sensing lades till i en befintlig DMS-kund. Det blev en upsell på 100 miljoner över den plattformens livslängd. Och just den här upsell-potentialen, den är också ganska stor. Och uppsidan i relation till de avtal man redan har, den sägs vara
över 3,3 miljarder kronor. Och utöver de här integrerade lösningarna som man stoppar in i bilens utvecklingsprocess, om vi ska förenkla det, så har bolaget även vunnit affärer för eftermonterad övervakning i bussar och lastbilar. Och det här förväntas också då med stöd av EU-lagstiftningen och krav i Euro NCAP hjälpa den här affären framåt. Det jag har försökt göra här i den här grafen, de här bubblorna, det är att visa börsvärdet i relation till omsättning och vinst. Bolaget är ju fortfarande, enligt min definition, ett förhoppningsbolag, även om de här designwinsen pekar på väldigt stor omsättning framåt. Men så länge bolaget har negativt kassaflöde och dessutom en skral kassa, så ligger bolaget i någonting som jag kallar för hypezonen. Och här normalt så säger jag undvik investering eller var försiktig. Själv har jag haft en försiktighetsprincip, vilket gör att jag har fyllt på då vid kursdippar som nu. Därför att jag har valt att lita på det här bolaget. Jag litar på att bolaget då kommer att omsätta det här, eftersom intäkterna kommer i relation till när de här kraven i EU införs. Och då har jag rent teoretiskt plottat ut hur rörelseresultat och omsättning skulle kunna utvecklas mot värdet av dessa designwins och vad bolaget har skrivit i sina pressreleaser kopplat till när de här bilarna förväntas gå i produktion. Så litar man på bolaget och omsätter det i någon typ av beräkning, då kan man komma fram till en modellerad rörelsemarginal eller rörelseresultat. Och sen kan man lägga en multipel på det och komma fram till en riktkurs. Och det är det jag har gjort i det här diagrammet då. Vilket föranleder mig att säga att det man redan har vunnit skulle ge vid multipel 12 på ebitda ett motiverat värde på 152 kronor. Med potentiell uppsida upp mot 230 kronor om de här uppsidorna som bolaget nämner också materialiseras. Så det är så jag tänker. Och här ute är det rosa området, hypezonen. Här är farligt att vara. Det är volatilt som 17. Det hoppar upp och ner som en jojo. Det är precis det som har skett i SmartEye. Så här är det lite Gröna Lund-trappevarning. Alltså att om man tar fel fot här, då kan man förlora väldigt mycket pengar. Men tar man rätt fot i trappan så kan det bli precis tvärtom. Och här. Låt oss titta lite närmare på hur många bilmodeller bolaget då har vunnit. Fram till dags datum så säger bolaget att de har vunnit 359 bilmodeller. Och i den här designwinnen för interior sensing, den gjorde att man gick från 5 till 7 av dessa avtal, så har kunden det större erbjudandet med kupéövervakning som ger ännu mer intäkter då. Vilket också belyser potentialen i termer av upsell. 359 bilmodeller vunna, och när vi gick ur Q3 då var 67 av de här bilmodellerna i produktion. Och man gav också en indikation att 80 bilmodeller förväntades vara i produktion under Q4. Nu hoppas vi ju då på en ny prognos kring Q1, hur många som förväntas gå i produktion. Men det som marknaden också väntar på, det är ju att intäkterna ska följa den här upprampningen. Eftersom automotive-intäkterna då inte har växt i takt med att bilmodellerna har gått i produktion, så undrar man ju vilka volymer de här bilarna säljs i. Var är de i sin cykel? Ja, det är många volymrelaterade frågor kring de här bilmodellerna som blir väldigt svårt att modellera när man inte vet exakt vilka bilmodeller det handlar om och i vilken volym de bilmodellerna produceras. Men som jag sa, jag litar ju på bolaget, och för att bli lite teoretisk då så behöver man ju förstå hur upprampningen i tillverkning går till. Det här gäller ju bilproduktion och mycket annan produktion om att det finns en lågvolymsperiod innan man skalar upp en bilmodell. Så att dra slutsatser kring att bilar som precis har gått i produktion skulle ha en stor volym, nej,
den slutsatsen ska man nog inte dra, utan det här kommer att rampa upp över tid. Och över tid då så kommer ju givetvis de här bilmodellerna att nå en betydligt större volym än vad de hade initialt. Du har en introduktionsfas, du har en tillväxtfas, du har en mognadsfas och sen har du en utfasning av den här bilplattformen. Och det fina här är ju att om du introducerar 359 modeller, då kommer du att ha 359 kurvor som någonstans skapar ett maximum. För att du kan inte ha mer än 100% marknadsandel på alla bilar som tillverkas. Och har du det så toppar du här då. Och nu har ju SmartEye vunnit kanske 50% av alla upphandlingar inom det här området. Så att det här kommer bli pengar en dag är det inget snack om. Så just nu handlar det ju enbart om hur snabbt bolaget kommer flytta den här gula bubblan åt höger. Det vill säga, när börjar man tjäna pengar och räcker då den här kreditlinan? Bolaget har ju sagt att den här kreditlinan kommer räcka. Det som man kan hålla emot bolaget är att de har varit optimistiska tidigare. Men en börs-vd måste vara optimist om du ska ta in pengar. Det finns liksom inget annat. Så då är väl också det ett skäl till att marknaden är avvaktande. Att ja, pengarna är slut. Blir det en ny emission? Och tittar vi då på börsvärdet. Säg att det saknas 100 miljoner. Det är ingen jätteutspädning om man skulle göra en riktad emission. Det är också så att om bolaget lirar den här kreditlinan fullt ut och kommer upp och har självförtroendet att de kommer upp i de här volymerna ganska snabbt, då kan man ju, antingen så blir det en uppvärdering som man kan liksom kvitta det i en ny emission till väldigt låg utspädning, eller så är det ju så att man snabbt kan betala tillbaka de här lånen. Så att nej, jag är inte orolig i relation till det här, utan det handlar väl mer om ifall man vill äga mer aktier och vilken kurs man kan få dem till. Men att den här resan, den ska man ju vara med på, eller jag ska vara med på den i alla fall. Det är mina tankar inför rapport. Det ska bli jättespännande att se. Ja, och det konkluderar SmartEye för idag. Gillar du mina analyser? Min bevakning, den kostar dig inget, men den kostar mig tid, engagemang och driftskostnader. Swisha gärna ett bidrag, varje liten krona motiverar och gör skillnad. Tack för idag!